Ja, klockan är 22 och 43. Vi är inne i något slags tåggarage kan vi säga. I Erlian, kinesisk gränsstad. Och vårt tåg ska hissas upp. Varför ska det hissas upp? Jo, det är nämligen som så att spårbredden är inte densamma i Mongoliet och Kina. Och för att det då inte ska bli någon liten olycka, att det ska spåra ur eller någonting, så måste man lyfta upp alla vagnar och sen ställa om hjulen så att det passar emot den kinesiska järnvägen. Så hissar man ner igen. Och här utanför fönstret har vi någon, vad jag tror är upplyftningsanordning. Den är orange här. Vi får väl se. Vart är det för oss? Mm.